Här har vi då Patrik Strauss. Och här har vi satt full fart. Patrik Strauss alltså. Här vad vi har i Tidaholmsvimret. Kör ett par i Hickney. Ena för 2004, den andra 2009. Samarbetar så de aldrig har gjort annat. Fullt lös alltså. Det första paret är nu i sista hindret. Det är Kristina Aronsson. Kristina Aronsson går in i hinder nummer 7. Nu ska vi se om han klarar den vidbara delen. Jag har passerat den flera gånger och det gick bra denna gången med. Någon har ställt ett träd i vägen också. Och så tackar vi för det.